Växellåda är den som många börjar köra med nu, en 8 HP 75. Ja. Nej, det där är en Garrett G42 1200 heter den. Ja. Sil 1011 hästar då vid 2.2. Hörrni, alla som kollar på Biltokyo vet ju att jag älskar Volvo. Jag har för tillfället bara två, en 744 och en PV. Båda överladdade med Volvo-motorer. Och det är ett recept som du håller hårt på också. Ja, jag tycker ju som så att har man köpt en Volvo så vill jag gärna ha en Volvo-motor i också, givetvis. Ja. Jag tycker vi får börja med att presentera dig och din fantastiska bil. Vad heter du, var kommer du ifrån och vad är det här? Jag heter Tobias Lindström, kommer från Katrineholm. Och det här är min 242 årsmodell 75. Storartat. Och vi pratar om det för att jag har ju sett dig online och den är ju jäkligt snygg. Men det här är ändå faktiskt fortfarande lite, det är vanligt med 2 rödmotorer fortfarande. T5 är också vanligt, men inte av någon anledning den 6-cylindriga turbomotorn. Varför är det så, tror du? Jag vet faktiskt inte, och det är lite konstigt för att man får ju en otroligt bra motor och storleken på motorn, vilket gör att du kan ha en större turbo och får igång den tidigare. Ja, den ska ju hålla bättre också. Men den här har ju du gjort lite mer med än att singelturbo-konvertera den. Till att börja med, vad är det för fläkt du har? Den är lite större än de jag har, kan man säga. Ja, nej, det där är en Garrett G42 1200 heter den. Ja. Lite onödigt stor, men det var den vi kom över just då. Ja, och det är kul. Och du har ju byggt hela motorn, så vi ser ju insug och plenum och alltihopa, men du har liksom gjort allting inuti också. Ja, det är bytt vevstakar och kolvar och den är omfodrad med 18-foder och portad med större ventiler och andra kammar. Ja, det är gjort det som går att göra med den. Jag vet att det tar inte, men jag är ju biltokig då, va? Alltså, du har gjort någon liten snabbmapp på den ändå, va? Ja, vi har Ogge Racing då som hjälper mig. Vi har startat upp den för det var 15 år sedan motorn byggdes. Inför Elmia här nu då. Och vi bromsar den och mappar den lite snabbt. Sil 1011 hästar då vid 2.2. På hjulen. Det är ju helt så det är inte ens i motorn. Nej, det är på hjulen hos Ogge, ja. Alltså jävlar, hör ni det? Grön 242 med Volvo-motor, över 1000 hästar på hjulen. Då kan vi faktiskt strunta i att prata om hur många hästar det är i motorn. Men du, receptet för övrigt då? Vad är det för låda och bakvagn och så? Växellåda är den som många börjar köra med nu, en 8 HP 75. Är det, sitter i. Verkar funka jättebra, har inte provat så mycket, men alla lägen och där verkar funka. Men kör du med paddlar då? Nej, eller? Jag har spak. Du har spak? Ja. Jag måste kolla. Och sen kan... Ja, men då har du inkopplat så du har virtuell koppling också, så du kan koppla ur så att säga. Ja, jag har elkoppling på den. Och sen har jag kan växla mina lägen på lådan här då med reglaget här som jag vill åka ren automatlåda eller sportlåda eller och sen om jag vill ha säckläge. Ja, fantastiskt. Ja, och sen så har du handbromsspaken så du tänker att du kan drifta lite mer än så. Ja, också. Men jag har precis. Jag tyckte det passade, kom från samma tillverkare där så att jag tyckte att det har varit ser lite roligare ut. Ja, men jättesnyggt. Okej, så 8 HP och bakvagnen då? Det är bakaxeln är upphängd i fyrlänk och wattlänk. Och sen är det Tractives diff och grövre drivaxlar. Men det är en typ 1031? Ja, det är 1031. Ja. Wow! Nej, men det är, jag vet inte om du såg, jag har ju varit på Sällholm så man blir så stolt och glad över att det är liksom en svensk firma som bygger bakvagnar som klarar 2000 hästar om det är så. Och det är Volvo liksom. Ja. Härligt. Men vad är planen nu då? Du sa att motorn har varit klar ganska länge. Är det att du har hållit på med det här projektet länge eller? Ja, det är ju så. Man har barn som är aktiva, man hinner inte så mycket. Nej, jag känner till konceptet. Sen ville min grabb här som är med idag då, att vi skulle anmäla till Elmia. Och det var jag ganska glad för att då var ju bilen klar. Ja. Annars hade han stått kvar på pallbockarna. Ja. Men vad tänker du nu framöver? Ska du köra så nu? Den är ju så jäkla fin. Har du tänkt att köra bana med den? Vi ska åka bana, vi ska åka lite på strippen och vi ska åka lite på träffar och bilen ska åkas med. Ja. För jag tänker att om du gör en gatmapp då kanske det skulle vara en kul Street Week-bil där också. Ja, men jag har en kompis som har en jättefin 244 och vi är lite sugna på Street Week kommande året. Ja. Kul!
Ja, jag ser fram emot att både höra och se den ute på banan. Sen tack så jättemycket och så lycka till. Tack så mycket.